Det är ju att nu går vi in i ett fördjupat försvarssamarbete som jag vet att både jag och försvarsministern tycker är bra med Finland. Men det är väl bra också att vi har samma linje när det kommer till frågan om ett svenskt eller ett finskt NATO-medlemskap. Det är väl inget experiment eller dramatiskt. Du måste förstå att om ett land har haft en säkerhetspolitisk linje under väldigt många år, uttalat sig på samma sätt i många år som Finland har gjort, och vi har uttalats på vårt sätt i väldigt många år. Att börja mixtra med det här och ändra grundhållning i ett sånt här säkerhetspolitiskt klimat. Det är klart att det bidrar till någon form av konsekvenser. Särskilt som vi nu egentligen borde koncentrera oss på hur klarar vi beredskapsanpassningarna, förberedelsen för en eventuell kris som vi måste hantera på riktigt i samverkan med andra. Alltså, det kanske är en mer substantiell debatt än att nu pyssla med den här frågan.